Idag är det äntligen dags för försök nummer 2 när jag ska ut på en liten second hand-runda och leta saker till bröllopet. Och idag så ska jag faktiskt börja med att åka till PMU för att de har mer typ porslin och glas och såna här saker. Jag lyckades hitta en hel påse med grejer i alla fall. Nu så kör vi till Erikshjälpen och kollar där. Jag kom precis innanför dörren nu och Sebbe skrev till mig, för igår så satt vi och kollade på resa och så hittade vi en resa som vi bara, men alltså det här känns ändå bra liksom. Vi vågade inte boka igår för Sebbe ville bara dubbelkolla ifall det gick bra att han var ledig. Och nu skrev Sebbe till mig att boka resan. Grejen var att det var så här. Alltså det var inte, det var typ ett rum kvar. Så det är liksom inte säkert att, alltså att det finns kvar. Men om det finns kvar så ska jag boka nu. Där ligger Grekland och det här såg faktiskt nice ut. Och det låg ganska nära, vad fan heter den? Zakynthos, säger man så, jag vet inte. Jag har typ aldrig hört talas om det innan. Alltså jag måste så här kolla upp saker innan jag gör grejer. Så jag går in på Google Earth. Och så droppar jag den här lilla gubben och sen så går jag runt på alla gator och alla ständer och alla grejer på hela jävla ön, för jag vill se hur det ser ut. Och det såg ändå helt okej ut. Och det känns ändå som att så här hotellet ligger liksom ganska bra. Där fanns ganska mycket saker runt omkring, verkade som, alltså typ så här supermarket och lite sånt här som man kan gå i. Det låg även ganska nära en lite större stad. Så vi tänkte, där ska vi åka dit och kolla på den en dag. Alltså det känns bara som ett nice ställe. Hotellet känns helt okej. Okay. Så vi bara, alltså vi kör på det. Låt mig boka jävla fittsida. Det tar 3 timmar och 10 minuter att flyga dit. Det är liksom inte så här jättelänge. Jag hatar att sitta länge på flygplan. Vårt måste har ju varit att det ska vara all inclusive för att vi vill åka iväg och bara så här slappna av i en vecka. Vi vill inte behöva tänka på att behöva hitta restauranger. Alltså det är det värsta jag vet. Jag hatar det. Alltså jag tänkte på det igår. Jag bara så här. En hel vecka med frukostbuffé. Alltså det är min dröm. Jag älskar frukostbuffé. Och liksom en hel vecka. Alltså det kommer vara så jävla lyxigt. Och bara kunna gå där och bara så här välja vilken mat man vill. Transfern var inte särskilt dyr här heller, så liksom, ja, alltså det kändes bara bra. Och liksom, det var ändå inte så här, vi ville heller inte åka till ett ställe som är typ så här bara typ en resort och helt avstängt från omvärlden, så man typ inte kan gå ut och ta promenader och sånt, för det gillar inte jag heller, för jag vill inte känna mig så här instängd och tvingad att bara vara på hotellet, för det känns inte så jättekul heller. Jag vill ändå kunna ha valmöjligheten att typ kunna åka iväg någon dag, typ åka på någon utflykt eller så. Så det här, ja, men det kändes fan bra. Vi ska inte ha mat på flyget. Nu ska vi säga, av- och ombokningsskydd behöver vi inte ha. Jag är helt säker på att våra pass liksom kommer att vara giltiga. För alltså, jag gjorde detta passet för inte så länge sedan, jag ska bara säga. Sista giltighetsdatum. 1 april 2025. Det är lugnt. Sebbe gjorde sitt pass förra året. För att vi tänkte ju egentligen att vi skulle åka iväg förra året, men sen så började Sebbe jobba och sånt skit och så hade vi inte tid. Men nu ska jag bara skriva in mitt namn som det står i passet. Tova Linnea
Det visste ni inte va? Att jag heter Linnea i mellannamn. Alltså, kolla på det här. Alltså, det här är hemskt. Alltså, jag är så ful på mitt passfoto och det är helt sinnessjukt. Alltså, hur är det med så här corona? Alltså, måste man ha så här, alltså, vaccinationsintyg eller såna här grejer nu? För jag har ingen koll. Alltså, jag tänker att det är typ ingen som bryr sig längre. Eller? Jag är vaccinerad, men jag tänker mig så här, om man måste ta så här covid-test innan. Det som var nice också var att transfertiden från flygplatsen till hotellet var bara 20 minuter. Så det är väldigt nära flygplatsen och det är också skönt. Nu ska jag betala. Jag har ett Mastercard. Vad är detta? Vad är detta för jävla kort? Oh shit, så där mycket pengar har jag inte på mitt konto. Nu är resan bokad och jag är 16 700 kronor fattigare. Man får välja var man ska sitta på flyget. På flyget, ja tack. Ja tack. Eller det kostar. Ja, man måste betala 100 danska. Fuck det. Ni kommer få hänga med på den här resan. Jag tänker att jag ska nog vlogga varje dag. Så att det blir en hel vloggvecka liksom. Jag tror det kan bli kul. Jag ska ta och göra lite lunch. Jag ska göra lite snabbnudlar. Här har vi selfie-lådan. Tänkte säga den lilla lådan, men den är ganska stor. Jag ska ta och spela in en video nu när jag öppnar paketet och testar alla kläderna tillsammans med er. Så antingen så ligger den videon redan uppe på min kanal eller så kommer den senare. Jag vet inte riktigt än, jag måste bara hitta tid till att redigera. Alltså nu är jag så svettig. Jag har testat alla klänningar. Vissa av klänningarna har jag tagit av och på mer än en gång. För att jag skulle filma liksom så här närmare bilder och sånt. Så jag är så varm. Alltså det är jättevarmt idag. Redan liksom utan att röra på sig. Och sen om man håller på att ta på sig kläder och sånt blir det ännu varmare. Men ja, jag har gått igenom alla klänningarna. Jag har bestämt mig vilka jag ska behålla och vad jag ska skicka tillbaka. Det blir några som jag ska skicka tillbaka för alltså det var vissa som, det var typ en klänning som var typ sönder och någon som hade gjort något jävla hemmabygge på den, så jag fattar inte ens vad. Jag tror jag ska behålla 4 i alla fall och sen en av dem blir bröllopsklänningen. Men jag ska passa på att visa er vad jag köpte när jag var på second hand. För jag kom på det att jag glömde bort att visa vad jag köpte. Jag köpte ett gäng med sådana här shotglas. Och de här tyckte jag var nice. För att de här är lite större än vanliga shotglas. Och då tänkte jag i framtiden. Om man till exempel vill göra några så här lite roligare shots. Ni vet typ med grädde och sånt här. Lite så här typ efterrättsshots eller vad man ska säga. För det är mer plats i dem, så det är liksom plats till att lägga grädde och massa skit i. Och de kostade 7 kronor styck. Alltså ljuset är jättedåligt här, jag ska bara flytta er så att det inte blir så här sidoljus. Sådär, mycket mycket bättre. Jag köpte lite så här redskap, 2 tårtspadar till. Den här kostade 15 och den här kostade 12. Jag tog ju några tårtspadar när jag var hemma hos mina föräldrar, men eftersom vi ska bjuda på smörgåstårta så tänker jag att vi får ha några fler. Och sen så ska vi även ha annan tårta liksom. Och kanske så här att typ 2 stycken kan ta av samma tårta samtidigt. Så att det är lite fler verktyg man kan använda. Och tårtspade har vi ju liksom även nytta av i framtiden. Sen de här tyckte jag var så himla fina. Typ salladsbestick kostade 25 kronor. Så fint mönster liksom. Om ni kan se här på, alltså själva den här delen. Vi har redan några så här salladsbestick. Men de,
Alltså jag vet inte, de ser väldigt moderna ut. Och typ allt annat som jag har köpt till bröllopet är liksom väldigt så här lite gammaldags typ. Så jag tyckte de här passade in mer. Och sen tyckte de var skitfina också, så jag kommer använda dem en massa senare. Det blev några assietter till. Två stycken med det här mönstret. Lite mer så här blommor. De kostade 12 kronor styck. Sen de här. Fyra stycken av dessa skötterna. Och de här var så jävla fina. Egentligen så behövde jag inte så här många. Men jag ville ha alla fyra av de här. För att de här vill jag använda senare. Såna här är ju skitfina om man ska servera, alltså efterrätt eller några kakor och sånt. Jag tyckte de var så jävla fina med de här rosa små rosorna. Alltså visst är det här typ de sötaste skötterna ni sett. Jag älskar de här. Och de kostade 12 kronor styck. Sen något som är ett helvete att hitta tydligen är tallrikar. Vi fattas en del tallrikar, men jag tror nog att vi ska nog låna några tallrikar av mina föräldrar. Jag tror vi behöver typ 5 tallrikar till. Och jag har inte tid att leta mer second hand nu, för nu är det väldigt nära bröllopet. Och vi har massa andra saker vi måste få gjort. Och sen har vi andra saker inplanerade också som vi ska hinna göra. Och jag ska hinna med att jobba och grejer. Så nu är det inte mer tid till att åka på second hand faktiskt. Men jag hittade 4 tallrikar i alla fall. Som ser ut så här. Vita med typ så här guldig kant. Tyckte de var fina. De kostade 25 kronor styck, som var ganska dyra. Kolla så fint, bara så här. De här tillsammans. Den här tallriken med den här skätten. Det är så jag tänkte, att jag liksom ska blanda lite. Och vi har ju redan det blåa porslinet. Sen köpte jag ju några andra blåa skätter. Kolla. Det här blir också jättefint tillsammans. Alltså jag är så taggad på dukningen. Alltså jag måste bara säga det. Jag är så taggad på det. Det kommer bli så fint med allt fint porslin som jag har köpt. Det kommer se så sött ut med alla fina skätter och sånt. Ja, alltså jag... Taggad på att se det. Om min blå klint har hunnit komma upp, så ska jag ställa ut blå klint i massa små vaser lite här och var. Annars får jag köpa några fina snittblommor och sätta ut. Jag tänker typ så här lite värmeljus och så. Kanske någon ljusslinga som går längs hela bordet. Alltså det, ja, det kommer bli jättefint. Det kommer se så sött ut. Det kommer se ut som ett litet typ teparty bord. Egentligen så hade det varit så jävla fint också att köpa alltså kopp och fat, men det känns jätteonödigt att köpa liksom typ 20 koppar och 20 fat som vi typ aldrig kommer att använda igen. Så där stoppar jag mig själv. Det ska jag inte göra, och det kommer ta så mycket plats sen, men det hade verkligen varit skitfint. Men jag stopp, säger jag till mig själv där. Vi kommer använda kopparna vi redan har. Jag blir lite besviken på min lilla second hand runda. För ja, som sagt, dåligt med tallrikar. Jag hittade ju absolut ingenting på Erikshjälpen. Jag testade lite kläder. Men ja, det var ingenting som jag kände att nej, det vill jag kanske inte riktigt ha egentligen. Alltså det var typ lika lite saker idag som det var förra gången jag var där. De har väl inte så mycket grejer som man inte kunnat fylla på liksom. Alltså där var verkligen ingen tur. Och sen så var det, det var inte så mycket tallrikar på Pingstkyrkan heller. Men jag hittade ju ändå alla dessa fina skötterna, och de tallrikarna jag väl hittade var jättefina. Så jag är jättenöjd med det. Sen så den här gången igen, jag hittade inga skor. Alltså mina skoproblem. Men nu när jag har liksom hittat de här klänningarna. Som jag, det blir någon av dem liksom, någon av de tre. Där passar, alltså jag har nödlösning på skor, och det är så här basic beige, ganska låg klack skor som finns på skopunkten, och de kommer passa bra till de här klänningarna. Det kommer se fint ut. Så jag, min nödlösning kommer liksom kommer funka, för jag har bestämt mig för att jag vill inte beställa några skor online. För jag orkar inte hålla på och alltså så här returnera och sånt. Alltså det är det tråkigaste man kan göra. Det känns så himla konstigt nu, för nu är det så jävla nära. Alltså om typ 2 veckor så kommer jag och Sebbe vara gifta. Och det känns lite konstigt, för alltså det känns jättevuxet att vi ska vara gifta. Och jag har liksom så här alltid tänkt att jag aldrig någonsin ska gifta mig. Så det känns lite konstigt att jag ska
jag ska vara gift. Och typ om jag ska så här prata om Sebbe. Så nu, efter det här så kan jag inte så här, jag kan inte presentera honom som min sambo. Utan om jag ska säga någonting jag bara, så ska jag säga, ja men min man. Hur konstigt, jag bara, ja min man och jag, vi ska. Ja, det kommer kännas jättekonstigt. Och nu måste jag också säga, jag måste hinna att sätta mig ner och bestämma mig hur jag ska sminka mig den dagen också. Och hur jag ska göra mitt hår. Jag tyckte inte det här var så fint. Alltså, det blir fan inte bra när jag lockar mitt hår. Det ser inte bra ut. Det är liksom så här, vissa ställen är det jättelockigt och vissa inte alls. Och den här jävla locken här, jag kan liksom inte dra ut den. Den vill inte bli mindre lockig vad jag än gör. Så jag känner inte att jag vill ha håret så här. För jag tycker det här ser väldigt så här halvdant ut. Plus att jag tycker att jag ser väldigt gammal ut i den frisyren. Och det vill jag inte riktigt göra. Så jag måste komma på någon frisyr som jag vill ha också. Inte lätt. Inte lätt, hör ni. Många problem här i världen. Jag är så himla trött, så jag tänkte bara att jag skulle säga hej då till er. Tack så mycket för att ni har tittat på den här vloggen, så ses vi i nästa video på min kanal. Hej då!